god, oh god, oh god, oh god, oh god. Det här är så snyggt. Ja, det är så snyggt. Alltså det här är typ... Ja, jag älskar Blizzard. Så jag och Blizzard är så jävla bra kompisar. Jag är inte så bra. Jag har accent. Oh my god. Vad gör vi? Varför gör vi det här? Oh my god! Ah! Den här är inte så. Nej. Jag tog damage. Nästan hälften. Åh jävlar vad jag tar damage där. Inte stå i smoken. Nej. Okej, Lili, jag dör nu. Okej, fuck. Jag dödar den nu. Alltså jag var nere i... Jag såg det, det fanns ingenting jag kunde göra. Alltså, Oh my god. Oh my god. Du vet inget. Jag var nere i... Såg du min HP? Lite grann. Jag var bara så jävla fokuserad på att liksom... Men jag var under den där gränsen när man tog den där. Så jag var när den började blinka över hela skärmen. Oh my god. Jag dör nu, det kommer en ulten upp. Oh shit. Det där kanske var dumt. Var det dumt? Men det var lite roligt. Jag dog så mycket så att jag istället för att trycka på R tryckte på E. Du blev så här kall inombords. Nej, jag blev inte. Du blev inte det? Trölden kom. Vad sa du? Efter trölden kom. Okej. Jag bara insåg att jag inte dog. Varför fick vi ingen dropp? Och så började min vatten. Alltså inte värt det. But for the thrill though. That thrill. Vad sa du? Har du kissat ner stolen? Okej, ja, men det här är acceptansen. Oh god. Jag är jätteglad att du inte dog. Det hade varit tråkigt.